Hej och välkommen till Hygglig Ny... Nu. Välkommen till Hygglig Nytid. Är jag full eller? Välkommen till Hygglig Nutid. Det är januari 2024 och jag tar tag i en riktig surdeg. Och den ser ut så här. Nu tänkte jag sätta den på plats äntligen. Jag har plockat bort den gamla. Nu ska jag mäta lite och sen ska jag sätta i den här istället. Men nu när jag kom ut här så kom jag på att en tanke var ju, eftersom det är som där på den här, så funderar jag på att montera in ett, vad heter det, eluttag. Jag vet inte. Ska jag klura på den? Jag är inte 100. Ja, vi sätter igång. Jo, om ni hör något fläktljud i bakgrunden så är det för att ha lite arbetstemperaturer inne. Står en värmefläkt och puttrar. Så här ser det ut i befintliga laddaren. Problemet jag har, det är att här har jag alltså 12 volt ut från den här, eller vad det nu är, 13, någonting. Sen har jag en liten vit rackarns kabel där som går in här. Där har vi den, den vita. Går in i den där. Jag vet inte riktigt vad den hör till. Jag ställde en fråga i en Facebookgrupp men fick noll svar. Så det kanske inte är så många som vet. Men jag tror efter lite sökande att den har att göra med lampan som säger att nu är laddningen på. Den där lilla rackaren. Men det kan vi snabbt testa. Om vi kopplar ur den, då borde den där sluta lysa. Så det är min plan för att se om det är bara den som störs. Och det kan såklart vara bra att känna till om det, laddningen är på, att det visas där. Så det får jag experimentera lite grann och mäta mig fram till om jag kan lösa det på ett annat sätt. Om jag kan koppla in den vita kabeln någon annanstans i Victron-laddaren. För det finns ingen sån utgång på Victron-laddaren som det gör på den gamla laddaren. Nu är den av. Då mäter vi vad vi har. Och vi har 14 volt här. Den är en avstängd. Jättekonstigt. Men om jag har lärt mig någonting om el sen förr, så sitter ett par kondingar här. Troligen där. Och där kan det finnas spänning kvar. Fast den är avslagen. Men det viktiga var att kolla vad den vita rackaren går till. Så då tar vi och mäter upp den. Då säger den 0 volt där. Men om vi då slår på den, då visar den 9 volt. Så det är ju någon form av styrspänning som berättar för blocket CB1 att nu är laddaren på. Men om jag slår av här, så skiljer inte det någonting där, utan den berättar nog bara att laddströmmen är inkopplad, inte att laddaren är på. Så det hade inte... Ja, nu dog den! Titta, jag står här och tittar. Nu laddar den inte. Ja, men då är det den. Jag gjorde en test innan här och då löste den. Och nu såg den löst. Hängde kvar lite grann. Men då vet jag var den vita lampan går till. Men... Och sen just att det var 9 volt. Hade det varit 12 volt så hade jag ju kunnat dra det från vanliga 12 voltsuttaget. Så att... Yes. Jag har klurat lite vidare. Mitt i meckarsvängen. Jag har googlat en hel del. Och... fiskat upp lite saker här och där. Och jag tror jag vet nu. Eller jag kommer göra på det här sättet. Ja, ett är att jag kommer installera ett standard 230-uttag till laddaren för att slippa klippa kabeln på den. Det tror jag blir lättare att återställa också om jag skulle behöva göra det. Och två, jag kommer använda en av utgångarna här till den här styrkabeln för
berätta för CB1 att jag har laddaren igång. Det är min tanke. Så där, elen är avstängd, elen är kollad. Nu klipper jag helt enkelt den här bara. Nu är det no mercy. Så. Jag gör så för att behålla de där kontakterna intakta. Men jag gör lika med den här. Men här ligger det på ström. Fast det är urdraget eftersom det går via batteriet bakvägen. Så här måste jag stänga av här borta först. Då gör vi så här. Då blir det lite mörkare. Gör vi en dubbelkoll. Att vi inte har ström på. Ursäkta vingligheten. Jag har monterat upp kameran i tröjan. Nu ska vi se där. Och där. Ja, det ligger någon enstaka volt där. Point of no return. Här har vi den vita kabeln då, som är en slags styrkabel. Och minus. Nu har jag måttat ut för den här. Jag fästar den, men jag sätter dit kablarna först. Och sen lock på. Bra. Nej. Så hoppar den där in där också. Nej men snälla. Nu är det långt bort. Nej men snälla rara. För det är alltid så här. Kallt är det också eftersom jag måste ha strömmen avstängd. Räddad av en magnetmejsel. Så. Så då. Och jag har kollat och dragit och jag känner mig nöjd och bekväm med att jag har kopplat det här. Fast jag inte har någon officiell elektrikerbehörighet. Jag har faktiskt gått utbildningen. Så jag känner mig trygg med det. Så, då slår vi på här och ser vad som händer. Ingenting gick sönder. Och fläkten går. Jag blir varm igen kanske. Snuver bra nu. Vi gör väl en liten koll då. Och allting sitter bra. Nu ska jag sätta en liten klamma här också så att det säkrar upp lite. Ja men då är det bara slutklämmen kvar då. Då börjar vi med att stänga av strömmen. Slockna lamporna. Och då ska vi dubbelkolla att vi inte har ström på kablarna. Vart var de då? Där. Jäkla tok att ha blå som plus. 0,8. Det är lite skräp som ligger. Så då tar vi och klipper upp de här då. Vi tar den där lilla först. Den som jag har en liten plan för. Det här är ju styrströmmen till. Den orkar han inte med. Då tar vi väl fram lite grövre grejer då. Oj. Vill inte att det går av kardeler.
Hej! Så då. Där. Och så tar vi det stora dragtestet. Och så tar vi den där lilla rackaren. Petar in den här. Tror att det blir bra. Den styr alltså lampan uppe vid laddningen. Vi är på kontrollpanel. Vi börjar med att slå på, stoppar i den här. Får vara utanför. Nu går den igång. Okej. Okay. Håll i kepsen. Nu ska jag på här. Nu gick han upp på laddning på en gång så att han... Precis. Den där rackan lyser nu. Och det är den där vita kabeln. Skulle jag slå av laddaren. Ja, då ska man bara ställa in då själva. Själva, den här går ju liksom att koppla upp sig då, som alla andra Victron-grejer. Så det ska jag göra. Men jag vill kolla lite grann först att det verkar lira som det ska. Det kan vi göra så här. Vi kan se här. Batteriet. Laddar. Fullt om 21 minuter. Så det är bra. Vi tar också och kollar Victrons grejer. Den också tycker att det laddar nu. Han tycker att det är fulladdat. Okej. Okay. Så. Och då när jag ändå har öppnat här då. Så ser vi här nere. Här nere har vi lilla laddan. Så jag hoppar väl in här. Då vill han sammankoppla. Nu vet jag inte vad vi gör. Så. Nu vill han uppgradera firmware. Självklart. En jäkla stor skillnad, men den har ju legat i skrubben ett bra tag den här. Ja, den får uppdateras i lugn och ro här så återkommer vi. Värma fötterna här. Men nu har den i alla fall kommit igång. Den här rackan blinkar som en julgran medan den uppdaterar sig. Vi gör väl så då att vi går in i den där. Och så lilla kugghjulet här. Bla bla bla. Jag vet det. Eller förresten, det kan vara. Jag ska inte göra det nu. Och egentligen, den här är redan inställd på laddare. Det här valet som jag gjorde. Jag gjorde ju valet på den där egentligen. Och 15 ampere som den här är på. Det är ju den lilla varianten. Jag tänker att jag behöver inte så mycket mer. Jag tror att det där är den enda inställningen som ska göras. Jag ska dubbelkolla i manualen. Men jag har läst den tidigare. Jag tror att det där är det enda jag behöver göra just nu. Så den bulkladdar. Ska vi se vad som händer sen när den är färdigladdad. Vilket skulle vara om några minuter bara. Bulkladdning betyder att den laddar liksom fullt nu då. Och sen kommer han gå över till nästa fas som heter något annat. ABS tror jag liksom någon slags håller efter det. Sen finns det float också. Även storage och massa andra funktioner. Man kan nattladda också och såna här saker. Ingen värme än, men den var ganska kall från början. Nu ska jag bara montera ner den här då, i hålet. Jag har förborrat lite hål för att skruva fast den. Den låter faktiskt lite, märkte jag nu när jag ställde ner den på golvet. Om det är nu den som låter. Jo, det är. Icke sådär den här. Fastnar överallt gör jag också. Man kan ta bort bordet också när man gör sånt här. Jag tyckte att det var lite fegt.
kanske lite onödigt ordning med att köra skruvdragaren, så jag tar väl vi får ta ett tjuvknäpp. Om jag hittar lite eltejp, då gör jag ett tjuvknäpp som består i att alltså tejpa fast skruven lite vackert när man inte kommer åt. Så drar man fast den bara. Nu har den gått över till ABS här. Nu måste vi nästan titta i appen. Gör det alldeles strax. Så där. Jaha, då var hela tejpen kvar där nere. Det är klart att den vart. Detaljer som gått helvete. Jag kan inte skruva ordentligt. Så nu kunde jag göra en lång film av hur man failar med skitsaker. Tänk om jag kunde få den här. Utan krångel. Jag tror nästan det. Så. Under nätkabeln. Men kom igen då. Gamla bett. Men varför lossnar du det hela tiden då? Att det svåraste med att montera en jävla laddare är att skruva i skruvarna i botten. Så, slutligen det lilla skyddet här. Så gäller det att få ordning på alla stökiga, feta kablar här också. Ja, tror jag får bli det. Vi ska kolla lite snabbt här också. Japp, den har gått till absorption charge. Konstant volt med decreasing current, alltså avtagande ström. Styrka, tills den är fullt laddad. Ja, då var det monterat i alla fall. Hoppas att det här funkar. Jag får väl låta den stå och gå nu då, får vi se. Får jag titta på det imorgon igen. Ha det bra. Kul att ni tittar på den här filmen ända hit. Och förresten, om ni vill kolla på filmen som gjorde att jag köpte en ny batteriladdare när jag bytte till litiumbatteri, så kan ni kolla den här uppe. Ha det bra.